Ericsson har haft det motigt det senaste året. Vinsterna har vänt nedåt och kursen för den svenska folkaktien har halverats. Vad är det egentligen som händer hos det svenska telekombolaget? Och hur har de hamnat där de är idag? Det ska vi prata om i dagens EFN-marknad. Välkomna! Vi ska också presentera dagens gäster. Det är Anders Elgemyr. Du är vd på investmentbanken Carl Square Sverige. Och Lars Söderfjell, aktiechef på Ålandsbanken. Välkomna hit. Tack så mycket. Ja, idag så ska vi ju alltså fördjupa oss i Ericsson som ju haft ett riktigt motigt senaste år. Fallande vinster, halverad aktiekurs, ett kritiserat miljardförvärv. Hur mycket står på spel för Ericsson egentligen, skulle du säga, Lars? Jag skulle säga att utmaningarna är ungefär de samma idag som de har varit de senaste åren. Men jag tror inte man är så väldigt mycket närmare en lösning, tyvärr. Så att hur aktien ska värderas, hur aktien ska utvecklas, det tror jag det finns väldigt mycket att bevisa under de kommande så att säga, 1 till 2 år. Mm. Ja, idag är ju aktiekursen tillbaka på samma nivå som när vd:n Börje Ekholm tillträdde i början av 2017. Hur talande är det, Anders? Ja, det är väl väldigt talande. Jag menar, Ekholm gjorde ju väldigt svåra insatser precis när han kom in. Jag menar, han löste upp väldigt mycket knut, han kom från styrelsen, han fick ett väldigt stort mandat. Han kunde göra massa saker som Hasse Westberg inte fick göra. Så att han la fram en massa saker som stoppades i styrelsen. Sen kom Ekholm in och kan genomföra det. Så att, menar, där var det plötsligt väldigt skjuts i bolaget. Mm. Men den skjutsen är liksom borta. Han var ju vd på Investor innan han kom till Ericsson. Hur skulle ni beskriva hans insats som vd här under de 6 åren? Jag tycker nog att, som Anders är inne på, han har löst upp väldigt många knutar som fanns där tidigt. Och dessutom så tycker jag framförallt lyckas väldigt bra med att få fram ett bra resultat inom Networks. Sen finns det andra saker inom Ericsson som inte performar lika bra och som inte har samma fina lönsamhetsutveckling som Networks. Och där har väl en del att bevisa. Mm. Just Networks hör man ju ofta när man läser om Ericsson. Vad är det för del? Kan ni beskriva? Det är alltså själva radionätsdelen. Det som där Ericsson är världsledande på. I alla avseenden, både teknologiskt och kommersiellt, ska jag säga, tillsammans med Nokia, Samsung och utanför då västvärlden Huawei. Just det. Vi ska säga det också att vi har bjudit in Börje Ekholm till det här programmet, men han hade inte möjlighet att medverka. Han verkar faktiskt inte ställa upp på så många intervjuer. När SVT:s Uppdrag granskning försökte göra en intervju med honom i fjol så slutade de med att de demonstrativt köpte en annons i Dagens Industri där de riktade då sig till Börje Ekholm i ett brev och skrev att de här frågorna då de ville ställa till honom. Anders, vad tycker du om Ericssons förmåga att kommunicera? Alltså, den har väl alltid varit periodiskt lite hygglig, någon gång bra, nu är det ju katastrofal. Och väldigt mycket av det här problemet bygger på att de inte är intresserade av att kommunicera. Man har flyttat kommunikationsavdelningen till London och det är liksom, de har ingen fingerspetskefyl på vad som... Men aktien, priset sätts i Sverige. Det är här debatten finns, det är här de stora fonderna finns, det är här liksom frågorna finns. Men kommunikationsavdelningen sitter i London. Nu har de precis anställt en kille som heter Peter Borsos ifrån Telia. Möjligen kan han göra någonting, för han är en gammal räv. Liksom. Får vi hoppas på honom. Men varför har de inte gjort den här analysen själva? Jag tycker vi kan komma tillbaka till det när vi pratar mutor i Irak. För det är ett genuint problem för hela bolaget som inte funkar. Det är dysfunktionellt i den här typen av frågor som handlar om governance, kommunikation och sådana saker. Mm. Vad kan bristande kommunikation få för konsekvenser, Lars? Ja, förutom så att det uppenbarligen påverkar aktien negativt som vi har sett under de senaste 2 åren framför allt, så handlar det också liksom om att man måste kunna positionera Ericsson även för framtiden. Så vad ska det här bolaget vara för någonting? Både investerare och andra intressenter måste förstå det här på ett vettigt sätt. Så att, vi får verkligen, som Anders säger, hoppas på att Peter Borsos kan lösa det. Han har ju... Det är en gammal kollega till mig. Just det kommer jag på nu. Ja. Hörrni, vi ska gå vidare. För i slutet av 2021 så köpte Ericsson den amerikanska molntjänstleverantören Vonage för $6.2 miljarder. Det är en affär då som många har ifrågasatt när det gäller huruvida det var strategiskt klokt då eller inte. Vad säger ni om det här uppköpet? Börjar du? Ja, alltså, frågan är, de har ju vi satt och skämtade om det lite grann innan. Men Ericssons track record på företagsförvärv är uselt. Alltså, och sen kör man ett jätteköp i USA. Så prognosen för att de ska lyckas med det här är ju dålig till att börja med. För de har väldigt få. Jag tror att det är, om vi går tillbaka till 1920-talet så kommer vi fram till 4 affärer som var bra. Liksom. Och de har köpt kanske 100 bolag. Du kommer sluta med Vonage då?
Jag vågar faktiskt inte säga. Jag kan affären för dåligt. Det är väldigt mycket debatt om det var rätt förvärv eller inte. Jag tror att vi får vänta lite grann på facit. Generellt sett kan man väl säga, jag var nere på Mobile World Congress i Barcelona här för några veckor sedan, och den här typen av CPaaS-tjänster, alltså Communication Platform as a Services, man ifrågasätter ju lite grann vilken plats den har framöver, liksom, och vad operatörerna kan göra själva och vad content-leverantörer kan leverera på egen hand. Det finns ju andra spelare som Sinch i Sverige eller Twilio i USA som gör liknande saker. Frågan är om Ericsson lyckas göra någonting med Vonage där man kan utnyttja de fulla synergierna som finns, som borde kunna finnas med Networks. Jag håller med Anders. Jag tycker det är väldigt tidigt att utvärdera det. Men jag kan konstatera liksom att prislappen på den här typen av aktörer har ju fallit ganska dramatiskt sen Ericsson gjorde förvärvet. Ah, ja. Så tajmingen var om inte annat inte speciellt bra. Olyckligt på toppen där. Olyckligt. Ja. Ja, vi ska gå vidare. Ericsson har ju dragits med flera mutskandaler genom åren. Nu senast så handlar det om anklagelser om mutor till terrorsekten IS i Irak. Nyligen stod det klart att Ericsson kommit överens då med USA:s justitiedepartement om en uppgörelse där bolaget ska betala motsvarande nästan 2,2 miljarder kronor då till amerikanska myndigheter. Är det slut på den här härvan, tror ni? Alltså, det har jag sagt flera gånger nu, att det får vi Gud hoppas att det är liksom. Och det är det som är lite grann problemet. Jag tycker att det är fantastiskt bra att man kommer över den här uppgörelsen. Jag tror att om Ericsson inte hade varit i den, de har varit så starka i sin konkurrenssituation som de är idag, då hade de blivit släckta eventuellt som Huawei. Så illa ute var man i USA. Men USA kan inte släcka Ericsson, för de behöver tekniken. Så förstår du liksom digniteten på den här frågan då, att de faktiskt höll på att kunna dra proppen på Ericsson. Så irriterade var man i USA. Så jag är jätteglad att man lyckas komma överens en gång till då. Men de har inte liksom hur många kort som helst att spela i USA. Så de får inte komma med en ny skandal. Har folk förstått det här? I Ericsson? Att det är så. Jag är rädd för att de inte förstår det. För att man läser liksom uttalanden från ordföranden om att han, jo, men vi la ut det här på en extern organisation att se över den här frågan. Och de failade. Herregud, han är ordförande för ett av Sveriges största företag och har inte koll på vad som händer. Alltså, det är ett tjänstefel. Mm. Vad säger du, Lars? Dels tycker jag det är ganska svårt att uttala sig om frågan, för vi har inte hela bilden. Mycket beroende på att Ericsson inte säger sig kunna släppa den informationen, om det är sant eller inte. Det har jag svårt att bedöma. Det finns ju de som säger att det hade de mycket väl kunnat göra. De är inte förbjudna att prata om det här på det sättet. Men jag har inte tillräckligt mycket på fötterna för att kunna säga. Det jag konstaterar är precis som Anders, att det är bra att de kommer till en uppgörelse här. Sen om det är slutet på den här historien, det vet vi faktiskt inte ännu. Därför att det är inte helt avgjort. Liksom om man har mutat IS eller inte. Och skulle de ha gjort det, då har vi förmodligen ett varv till att vrida på den här kvarnen. Sen säger Ericsson med viss emfas att nej, det har vi inte gjort. Det visar våra interna utredningar. Men fram med dem då. Men om det är så här pass allvarligt, kan liksom Börje Ekholm sitta kvar? Alltså det är lite förvånande att man inte gjort större ingrepp i styrelsen och ledningen än vad man har gjort. Det hade varit ett sätt att visa amerikanska justitiedepartementet att man såg allvarligt på det hela. Så jag är faktiskt förvånad. Vi ska gå vidare. För i fjol så nekade Ericssons bolagsstämma styrelsen ansvarsfrihet, väldigt unikt, men valde samtidigt om styrelsen och ledningen. Och på årets stämma så nekades styrelsen ansvarsfrihet igen, alltså för andra året i rad då. Hur tolkar ni det här? Jag hade väl inte satt min styrelse två gånger om jag blivit nekad ansvarsfrihet. Det är också lite konstigt att man, om man inte får förtroende och sen blir man omvald. Det är liksom någon inkonsistens att man kunnat tycka ändå att det finns. Liksom. Så att jag tycker att om fonderna vill ta ägaransvar så får de göra det fullt ut. En av storägarna i Ericsson är Christer Gardells aktivistfond Cevian Capital. Och så här sa Gardell om just ansvarsfriheten när han var gäst i EFN Marknad i december. Ja, och ni röstade ju faktiskt emot ansvarsfrihet för styrelsen och Börje Ekholm, vd, här tidigare i år. Har ni förtroende för ledningen nu? Stort förtroende för ledningen och styrelsen. Anledningen till att vi röstade som vi gjorde var att vi hade ingen information för att rösta på något annat sätt. Stort förtroende för ledningen och styrelsen. Alltså, men kritiken verkar handla om att Ericsson inte hade gett aktieägarna tillräckligt med information gällande då anklagelserna om mutor till IS i Irak.
Alltså man ska komma ihåg att vad ansvarsfrihet innebär, liksom, eller vad det innebär att inte lämna ansvarsfrihet, det är ju att aktieägarna i efterhand då kan egentligen driva en skadeståndsprocess mot en styrelse. Då får vi se liksom, om det kommer att hända eller inte. Mm. Och det kan de inte annars då? Det kan man inte göra annars. Eller åtminstone inte på ett lätt sätt i det fallet. Men i det här fallet så är det en tydlig markering liksom, att vi har för lite information. Vi vet inte om ni har förtjänat det här. Och det är en misstroende markering av något slag. Det håller jag helt med. Ja, nu ska vi zooma ut lite och titta på de grundläggande problemen med Ericsson som bolag verkar vara. Lars, du har med dig några grafer. Vi kan väl börja med den första. Vad är det vi ser här? Till vänster så ser vi då aktiekursen i grönt och utdelningsjusterat i grått. Och i svart så ser vi den jämfört med ett nordiskt aktieindex, VINX Benchmark. Och det här är en period på 10 år, så att aktiekursen är ju faktiskt lägre än vad den var för 10 år sedan, även utdelningsjusterat, medan index har stigit ganska mycket under perioden. Till höger så ser vi just så här, dels företagsvärdet, det man kallar för enterprise value, och sen börsvärdet då för bolaget. Återigen, liksom så här, i stort sett en sidledesrörelse under den här perioden. 2% årlig avkastning har haft under den senaste 10-årsperioden, och det når ju inte riktigt upp till avkastningskravet. Jag trycker lite diplomatiskt. Vi kan ta nästa graf där det handlar om intäkter. No growth, no fun, har du sagt. Ja, precis. Nej, men det här upplever jag som Ericssons grundproblem. Det finns ingen intäktstillväxt i det här bolaget. Ett bolag som inte har någon tillväxt. Det här, organiskt så är faktiskt tillväxten negativ över de senaste 10 åren. Det här är inklusive förvärv, inklusive effekten av en svag krona som har vuxit med ungefär 2% per år från 2013 till 2022. Samtidigt har man stigande kostnader på, det är inte alla länder som har varit i låginflationsmiljö, då lever man egentligen på en sak för att kunna öka vinsten om man ska göra det, och det är att skära ner kostnader. Det går inte hur länge som helst. Och det här identifierar jag som Ericssons grundproblem. Det finns ingen tillväxt i teleoperatörssektorn hos Ericssons huvudkunder. Titta på Telia, titta på de stora europeiska operatörerna, titta för den på de amerikanska operatörerna som ändå har lyckats relativt bra. Men det är i bästa fall låga ensiffriga tillväxttal. Hur ska man övertyga dem att de ska investera betydligt mer i sina nätverk varje år? Givet att de själva inte kan ta betalt för vad som kanske är liksom en av världshistoriens mest populära produkter, nämligen mobilt bredband. Mm. Jag har svårt att se det här. Och det är väl det som gör att jag tror varenda Ericsson VD efter Kurt Hellström har letat efter tillväxt utanför operatörssektorn. Carl-Henrik Svanberg försökte bygga på beslutsstödssystem och operativa system, lite konsumentinriktning, medan Hans Westberg försökte bygga en servicestrategi, och nu börjar komma efter en företagssegmentet. Mm. Så man inser att vi måste växa någon annanstans, för annars så kommer vi bara att vara hänvisade till att skära kostnader. Då får vi ingen större attraktion som aktie. Nej. Men det är svårt. Vad säger du, Anders, om tillväxtjagandet? Ja, vi ska inte glömma bort alltså det som Lasse är inne på. Det som är kärnverksamheten i Ericsson, det byggdes från 1985 till 1990 ungefär. Där byggdes så här, plattformen som de fortfarande lever på. Herregud, jag menar, hur många bolag lyckas liksom överleva när de nu inte kan förnya sig? Mm. Så tittar man tillbaka då, om man ska göra en lång utläggning, så kan man se att på 20 år så kommer en ny teknikrevolution. Och varje gång så har ett antal leverantörer försvunnit, ett antal nya kommit fram. Den enda leverantör som finns kvar sedan 1880-talet är Ericsson. Alla andra har försvunnit. Det är Nokia kvar liksom, som har samlat upp lite bråte. Liksom. Alla andra är liksom Huawei och har kommit fram senare. Så det som är intressant är, finns det någon liten uppfinnarjocke i någon källare på Ericsson ute i Kista som faktiskt har... För det finns... Lite så glömmer det. Ericsson har fantastiskt fin personal. Alltså det är otroligt duktiga ingenjörer på Ericsson. Det är världsledaren på alla sätt. Så att ge dem lite liksom friheten ner i källaren och komma med lite nya idéer. Mm. Så kanske de kan komma på något revolutionerande. Så det är det som behövs. Räddats av väldigt duktig personal. Varje gång som de räddas av det. Ja. Jag menar, hela mobilrevolutionen med Ericsson var lite skankprojekt i början. Som emot AXE-folket. Sen byttes hela AXE-folket ut och sen dödade man hela fastsidan. Så det är därför man inte har någon fastsida. Yngre tittare som sa AXE var alltså de fasta växlarna. Som satt till kommer du ihåg en telefon när man ringde en sladd? Ja, precis. Jag minns dem faktiskt. Ja, men okej, men duktig personal, forskning och utveckling kan vi titta på. För Ericsson har ju plöjt ner en hel del pengar där.
massor med pengar. Hur har det gått där? Vi har en graf. Senaste 10 åren, 380 miljarder kronor. Och fortfarande negativ organisk tillväxt och rörelsemarginaler som i bästa fall ser sig precis över 10%-nivån. Jag tycker att man har fått väldigt dålig avkastning på de här pengarna. Ja. På 10 år så borde det ha synts något mer. Det ska man dessutom komma ihåg i det här fallet att ser man på FoU-sidan, det här är bara liksom det som är bokfört och inte det som är kapitaliserat. Det finns lite sånt också över tid. Mm. I min värld så borde man ju som huvudägare kanske fundera lite grann kring, är det rätt att fortsätta låta bolaget allokera så här mycket pengar till det? Men samtidigt så är det som Anders var inne på. Det är det som har gjort att de har överlevt sedan 1880-talet, att de har lyckas ta sig igenom de här olika teknikskifterna på det sättet. Så att det är en väldigt svår balansgång. Men någonstans så måste de ju få en avkastning, antingen i form av bättre tillväxt eller högre lönsamhet. Vad säger du, Anders? Ja, men jag håller med naturligtvis. Och det som är problemet är kanske vad används, hur läggs den i budgeten? Är det bara liksom på anpassa standarder, är det bara för liksom, eller är det teknikrevolutionen man gör eller inte? Jag menar, de kanske behöver byta fokus. Tittar man på vad som har hänt då, det är ju att operatörerna som är deras kunder sakta, sakta går sotdöden till mötes. Hela deras marknad har tagits över av Amazon, Microsoft, Facebook, Google. Det är de som har tagit över operatörsmarknaden. De har man fullständigt missat. De säljer väl inte en pryl nästan till dem. Förstår du? Det är det som är problemet. Hela deras liksom, bas för intäkter har ju flyttat någon annanstans. Men ser du någon ljuspunkt då? Eller är bolaget dödsdömt? Det enda ljuspunkt jag kan se nu, det är att man har sluppit undan ifrån amerikanska justitiedepartementet. Nu kanske det finns en liksom andhämtningstid på 2-3 år när Huawei är borta i marknaden. Man lever liksom på att man är bäst i inklass. Man kan sälja till Amerika och så vidare. Västeuropa, och man har liksom en tryggad hemmamarknad. Använd de här 2-3 åren med att göra någonting bright. Det är den enda. Annars, lägg ner hälften av affärsområdena och gör det till en obligation istället, som vi pratade om i pausen. Liksom. Jag menar, det är bättre att de bara liksom får de här kassaflöden och delar ut dem. Men kalla det inte för tillväxtbolag. Det är inget tillväxtbolag om det inte växer. Nej. Jag ser kanske något fler liksom ljuspunkter. Jag kanske var inte hård. För det första, faktiskt, så tittar man på Ericssons kunder, teleoperatören, så finns det ju en växande opinion för att man ska tillåta en konsolidering av den branschen på ett annat sätt än man har gjort hittills. Det skulle kunna förbättra pricing power, möjligheten att ta bättre betalt för bredbandstjänsten istället för att varje år, som det är nu, varje år sänka priset med 50 kronor i månaden och samtidigt ge 5 gigabyte till. Det är inte riktigt en hållbar idé. Sen kan det ju inte uteslutas att Börje Ekholm och hans team har träffat rätt vad det gäller förvärven av Cradlepoint, som faktiskt verkar vara ganska bra, och Vonage i det här fallet. Att man lyckas åstadkomma någonting kring det. Mm. Och tredje biten är att man faktiskt har en ganska stark position just inom radionätsidan. Man är teknikledande, man har väldigt kompetent personal på det här området. Det gäller liksom bara, vilket är ett väldigt stort bara, att kunna få en hävstång på och kunna ta betalt för den här kompetensen. Mm. Det är utmaningen. Vad tror ni? Det köper jag. Så att det, liksom, det gäller att komma på den brighta idén i nya affärsområden eller sånt där. Ja, men det är mycket om här, tycker jag mig höra. Vad tror ni då till sist om aktiekursen? För det här är lite av en folkaktie, kan man säga det. Det är väldigt många svenskar som äger Ericsson. Mm. Vad tror ni om aktiekursen på halvlång och lång sikt? För det första så är det så att den värderas ungefär där den ska värderas med den här tillväxten och med den avkastning på sysselsatt och eget kapital som man har. Man kanske skulle säga att den kanske ska handlas på 12 gånger istället för 11 gånger, men det är nog inte allt för tokigt värderat. Så ska det hända någonting med kursen, så måste man antingen visa att vinsttillväxten blir betydligt bättre, lönsamheten blir bättre på den här nivån, eller att topline-tillväxten, alltså intäktstillväxten, blir bättre. Jag tror att det kommer att ta ett tag innan man är där. Den första avstämningspunkten skulle väl i sådana fall vara just att man börjar då gradvis visa bättre lönsamhet inom de här förvärven som man har gjort inom Enterprise. Och säga att det här har faktiskt en positiv påverkan både på Ericssons vinst och på deras intäkter. Mm. Det skulle jag kunna se som en möjlighet till uppvärdering. Mm. Och du får sista ordet här, Anders. Ja, men triggen är ju företagssidan, om man lyckas så fort. Men det är också lite märkligt att man har dollarn med sig, man har tappat största konkurrenterna försvunnit och man inte lyckats få större lönsamhet än man har fått. Så någonting är ju grundläggande fel, så att säga. Så jag köper en annan aktie just nu. Där får vi sätta punkt för dagens program. Stort tack för att ni kom hit och pratade om Ericsson idag. Tack så mycket. Tack.
Och stort tack även till dig som har kollat på EFN Marknad. Gillar du programmet, ge oss gärna en tumme upp och följ vår kanal på YouTube. Vi ses igen nästa gång. Hej då!